I den här utställningen kan du som besökare titta på foto, film, lyssna på ljud och trycka på knappar och uppleva våra sötvatten både under ytan och från luften. I 2 år har jag rest runt i Sverige, från norr till söder och fotograferat våra sjöar, åar, våtmarker och några av de arterna som finns här. Och nu är det så otroligt roligt att kunna få vara här och visa den här utställningen på Sundsvalls museum. En av de absoluta höjdpunkterna i det här arbetet, det var när jag efter att ha kört ganska så många mil kom fram till en liten sjö. Satte på mig tårdräkten och cyklop och tog med mitt undervattenshus och dök ner under vattenytan i den här sjön. Och vattnet var helt kristallklart. Botten var täckt av ett ljust grönt täcke utav kransalger och näckrosorna slingrade sig upp mot vattenytan. Och där, under några näckrosblad, stod den. Gäddan. Jag hoppas att du som besökare när du går omkring här i utställningen ska känna en förundran över vilka fantastiska vattenmiljöer vi har i hela Sverige. Men också att det ska väcka ett litet hopp kring att även om vi har påverkat de här vattenmiljöerna så går det också att göra någonting åt dem. Att de här miljöproblemen som vi har och att vi i det kan hitta en kraft i att möta morgondagens miljöproblem. Det är fantastiskt att kunna få visa utställningen i den här otroligt vackra lokalen. Och sen kan man också smyga in i galleriet där det visas lite filmer och man kan testa på hur det är att vara naturfotograf.